Välkommen tillbaka till Befria Bibeln och del 2 om predikan denna den tredje söndagen i påsktid. Jag tänker att det finns ju två olika strategier du kan välja här. Antingen så håller du dig till evangelietexten som ju inte är helt enkel, men du tänker att den är ändå viktig. Och det finns ju flera spår, men det kan ju vara så att du är i en församling. Du talar inför människor som du vet har brottats med och fortsätter att brottas med kanske kyrkliga auktoriteter. De har rört sig mellan olika samfund. De har blivit lurade, brända, är bittra. Och du känner att de behöver helt enkelt en kompass till hur ska man navigera i ett landskap med auktoriteter. Jo, man ska ta fasta på vad som ger och vara uppmärksam på det som tas. Och då kan den här texten om tjuvarna som klättrar över och stjäl, den kan vara till stor hjälp. Att man kan inte lita på auktoriteten bara för att den är andlig eller kyrklig. Man måste bedöma den utifrån dess handlingar. Men du kan också naturligtvis välja psalm 23. Eftersom den är så oerhört känd så tänker jag att det är nog många som kommer att predika över den. Och det kan man ju göra också det på lite olika sätt. Man kan ju välja att ha det som en trösttext. Att vad som än händer så kommer någonting att ske. Men man kan också läsa den som ett presens med en blick kort tillbaka. Det vill säga, du är ju redan i dödsskuggans dal. Du har redan fiender runt omkring dig. När har du känt dig trygg? När har du fått bli inbjuden till bordet som har gett dig mättnad? När har du fått olja i ditt ansikte? Att hjälpa församlingen att upptäcka att det är inte bara så att det kommer någon gång att komma en hjälp. Hjälpen har redan kommit. Hjälpen är här redan nu. Och då behöver man ställa de där frågorna utifrån texten och ställa det utifrån att redan igår eller den här veckan som har gått eller månaden som har gått, har det som står i texten redan gått i uppfyllelse? På vilket sätt då? Så då behöver du hjälpa församlingen att tänka och kanske vara tyst. Ställa ett antal frågor och sen vara tyst. Så att de får tänka. Den här texten passar ju väldigt bra att göra tillsammans med kanske förbön som är lite mer rörlig. Att man får gå till olika stationer och kanske får skriva ner en bön på en lapp som man stoppar i en klagomur eller lägger i en skål. Att man får kanske gå till någon station där det är någon som faktiskt ber för en och lägger sin hand på ens huvud. Att man får tvätta någons händer och någon annan tvättar mina händer. Att det får liksom bli en sån här upplevelsevandring. Det kan man inte göra i alla kyrkor, man kan inte göra det i alla mässor. Men i vissa går det, och man kan inte göra alla saker heller, men man kanske kan göra någon eller några. Just för att ta fasta på den här texten att det handlar om rätt olika typer av stöd som Gud ger. Gud ger hud, Gud ger näring, Gud är en stav, Gud ger mättnad, Gud ger trygghet. Att vi får erfara det i rummet och samtidigt får vi fundera över när har jag känt känslor av den här karaktären igår. I förra veckan, för en månad sedan. Då blir psalm 23 inte en vacker saga om en tänkt framtid. Det blir en beskrivning av ett nu. Det blir en röntgenbild av hur livet faktiskt ser ut. Det är en beskrivning av Guds möten som ständigt äger rum. Inte i framtiden utan i nuet. Och de har redan ägt rum, flera stycken. Då tänker jag, då gör du verkligen stor nytta. För då hjälper du församlingen att upptäcka
att den där herden är inte en framtidsvisionär som kommer och fixar allting. Det är någon som är här och nu och redan vandrar vid din sida. I korta ögonblick känner du hur staven skyddar och för dig. I korta ögonblick känner du oljan i din panna. Så här tänker jag, ska du ge plats väldigt mycket den här söndagen. Ge plats åt människor att upptäcka det som är. Genom att du ställer frågor och är tyst. Så man får tänka. Ge möjlighet i rummet till att röra sig och erfara. Upptäcktsfärd. På något sätt. Kan man inte ha det mitt i predikan, så kan man kanske ha det under förbönsmomentet. Och kan man inte ha många, så kan man åtminstone ha lite. Så här behöver du inte ge en massa konkreta exempel från ditt liv. Det är inte alls den typen av texter, tänker jag. Så var lite kreativ, tänk lite utanför boxen och våga att inte ha svar. Men fokusera på att ha frågor. Men inte frågor om framtiden långt bort, utan frågor om nuet och det som just hänt igår. Så kan det här bli riktigt, riktigt spännande söndag, då det verkligen händer någonting i rummet under predikan. Så lycka till!